Kära publik, ni som tappert har suttit kvar här och haft lika trevligt som jag. Jag är ju så nördig så jag tycker det här är jätteroligt. Det finns så fantastiskt mycket att titta på. Och nytt för år så var det motorcyklar. Vi har... Lyssna. Jag undrar om det var någon som fick till mig.